Hej, Olle på 4-timmarskroppen. Idag tänkte jag ge ett litet specialtips. Vi har ju någonting som vi kallar försäkringar. Försäkringar är alltså någonting du tar eller någonting du gör som kanske inte är helt säker på att det ger det resultat du vill ha. Men du tar det för säkerhets skull. Typiskt exempel på det är ju multivitaminmineral. Som både jag och Jenny tar genom hela dieten här. Därför att vi inte är riktigt säkra på att vi får, även om vi äter grönsaker, i alla fall Jenny, är inte säkra på att vi får fullt med de vitaminer och mineraler som vi behöver. Eftersom jag är lite slarvig med grönsakerna, så har jag en försäkring som kallas Green Defense. Det här är alltså ett, ska vi kalla det, Super Green Foods. Det är alltså typ av grönsakspulver som vi kallar det. Det är en blandning av alla möjliga olika antioxidanter. Det är lite quinoa, olika sorters gräs, alger. Sen är det faktiskt lite spenat, broccoli, tomat och betpulver då. Supernyttigt. Ingen aning om det funkar. Men i alla fall mitt sätt att försöka kompensera för att jag är lite slarvig med grönsakerna. Och det här är ju då ett pulver. Du kan kolla här. En grön grej. Man ska ha en sån här skopa med det här pulvret. Blanda ner i vatten. Och det smakar för jävligt. Får vi se hur det ser ut när du har druckit en sån. Hur illa ser det ut? Och så jävligt snabbt att skölja bort den här smaken då, för den sätter sig i munnen. Men då kom jag på att det finns ett sätt jag kan få i mig det här. Det handlar om ungefär 5-6 gram en sån här. Och det är alltså dagsbehovet. Det är dagsbehovet. Med grönsaker. Ja. Så ett sätt att göra det här, det är som jag har gjort med flera andra saker. Nämligen kapslare. Och det betyder att man stoppar in det i en sån här liten kapsel. Det här är en ganska stor kapsel. Den kallas 000. Den rymmer lite drygt 1 gram, kanske upp till 2 gram beroende på vad det är man stoppar i den då. Så jag tänkte visa idag hur jag bär mot den här kapslar. Som exempel på andra saker som jag använder, det är ytterligare en sån här försäkring som jag vet väldigt många kör med, är Chinacea. Är jättedyrt om man köper hälsokost hos den. Det här har jag köpt alltså 250 grams burk. Kommer inte ihåg vad de kostar, 150 spänn eller något, kanske lite mera. Och det är alltså rent pulver. Och det här smakar för jävligt. Det går inte att få i sig. Det är väldigt hemsk smak. Ytterligare någon sak som är helt hopplös att äta. Det är Sisus som Timothy Ferris rekommenderar. Som någon slags dagen efter-piller på cheat days eller ätardagar. Jag har testat den, märker ingen större effekt, så jag vet inte om jag skulle rekommendera den. Men i alla fall den här smakar för jävligt. Man får kvällningar om man försöker blanda i den med vatten. Så antingen köper man då färdigkapslat eller så köper man på lösvikt och så kapslar man själv. Och det är alltså det jag ska visa idag. Men nu ska jag visa alltså den här Green Defense. Och poängen med att kapsla är att det blir lite billigare, eller hur? Ja, det blir billigare jämfört med att köpa färdiga kapslar. Just det. Och dessutom jag som vegetarian då, jag köper vegetabiliska kapslar. Normalt så är de här kapslarna är ju då, de här är tomma då. De här kapslarna är gjorda av gelatin i de flesta fall. Det är det som är billigast. Det försöker jag undvika så mycket jag kan. De här är gjorda av cellulosa. Det är typ träpapper helt enkelt. Bryts ner ungefär lika snabbt som gelatin, så det är ingen fara med det. Så köper man ett storpack, 1000 stycken. Ja, så för att göra det här, det finns två sätt. Antingen så fyller man det här för hand, ett jättepilljobb. Eller så har man en kapslingsmaskin, och det är vad jag har här. Där man då sätter dem så här, sätter i kapslarna med den långa änden här. Här rymmer 50 stycken, så jag behöver inte titta på medan jag kör hela den här, utan jag ska fylla på alla de här.
Och just den här satsen jag köpt, då måste man separera de här själv. Så bara sitta och peta i en sån här och så sparar man den andra änden där. Ja, nu har jag fyllt i alla de här hålen med 50 kapslar. Det var 50 toppkapslar här. Och nästa moment är alltså att jag ska fylla på med den här pulvret. Här skiljer det sig då lite grann mellan olika. Jag har en till kapslingsmaskin som inte har samma kapacitet. Då är det lite bättre sarger här, men jag får försöka så gott jag kan. Sen ska jag försöka sprida ut det här jämnt. Ramla ner i de här kapslarna. Ta den här som är en hoptryckningsmojäng. Där då komprimerar innehållet kapslarna. Skapar lite mer utrymme så att vi kan fylla på lite mer. Varför äter du inte grönsakerna som de är? Varför håller du på med sånt här pulver? Kan ju kanske vissa undra. Dels därför att jag är lite slarvig. Speciellt på morgonen. De här kapslarna tar jag alltså på morgonen när jag har bråttom. Och så har vi inte alltid grönsaker hemma. Det är jättelätt fixat. Det är bara att köpa hem och se till. Och så kan man då ordna förbereda dagen innan och sådär. Men det blir det inte helt enkelt. Någonstans får man bestämma sig för vad som är viktigt. Jag tycker inte det är superviktigt att äta grönsaker då. Det här gäller ju allting i 4-timmarsgruppen och så vidare. Gör de saker som funkar för dig. Och gör det lätt att lyckas. Gör det lätt att lyckas helt enkelt. Vissa tycker det är helt hopplöst, kan inte äta bönor. Och då får man krångla till det som vi har gjort. Gör delvis det att vi käkar kikärtsbröd. Mycket enklare att äta bönor, men det är lite godare med kikärtsbröd. Sätt att få i sig om man inte tycker om bönor. Så är det samma sak med här att om jag av flera olika skäl har lite svårt att få i mig grönsaker, då tar jag det här. Jag säger inte att det är lika bra som grönsaker, men jag försöker i alla fall mildra mitt dåliga samvete. Jag tänker på att grönsaker är mycket fibrer. Jag märker ju väldigt mycket av att jag äter det för att bli mätt alltså. Jag äter mycket kål, vitkål, blomkål, spetskål, you name it. För att bli mätt. Men du känner att du blir mätt i alla fall? Jag blir mätt i alla fall. Det är fantastiskt. Och sen till det här pulvers försvar så innehåller det en hel del fiber. Jag skulle säkert kunna göra piller med fiber också. Vi har sån här linfröpulver som man faktiskt kan stoppa in i kapslar. Men så långt har det inte gått ännu. Alltså det är väldigt mycket jobb att hålla på med kapslarna här. Det tar ju en liten stund. Och du tycker att det här är mycket enklare än att hålla på och ha grönsaker hemma och bara skära upp lite till frukosten. Precis. Så. Är olika. Och då ska det dessutom vara så att då ska man ha färska grönsaker som inte ligger och ruttnar i kylen. Och så vill jag ha liksom varierat. Jag kan liksom inte bara äta en tomat, utan då vill jag ha 5-6 olika grönsaker. Eller jag vill ha sallad, lite olika sallad. Jag vill ha tomat, jag vill ha lök. Paprika. Ja. För att det ska vara gott. Ja, just det. Annars om det är samma grönsak om och om igen, då tappar jag aptit. Tycker inte det är något kul. Men det här smakar ingenting, går jättesnabbt att äta. Så nu har vi kommit till nästa moment. Jag har fyllt på allting här. Nu ska vi ta och sänka ner de här en nivå. Nu ska det här gå. Ploppar de upp då? Då ploppar de upp. Titta. Så. Och då är nästa manuella moment. Nu ska jag sätta på den här på varje. På alla 50. Okej.
Så. Ja, jag tycker inte det här verkar alls jobbigt jämfört med att skära lite tomat. Nu är det så att just den här maskinen, kapslingsmaskinen, den är bra på så sätt att du kan göra 50 stycken åt gången. Men, och stora kapslar. Och den andra är mindre kapslar. Den andra är mindre kapslar och färre antal. Men den är inte lika bökig som den här. Det är faktiskt lite lättare att hantera. Verkligen. För just det här pillret, att få de här att passa in, är inte... Men det här räcker alltså ungefär 10 dagar. Hur många sådana kapslar tar man varje dag? Då är det 5 kapslar. 5 kapslar. Och då har man fått det grönsaksfruktbehovet som man har. Kanske. Okay. I alla fall mildrat mitt dåliga samvete. Det var det som var grejen. Det var det som var grejen. Inte att jag ska få i mig grönsaker egentligen. För då ska man äta riktiga grönsaker förstås.